20, 39 eller 21, 41. Det är sekvationen f av x är lika med 0. Ska vi titta på a först. F av x är lika med 0. Vad betyder den? När y är lika med 0. Där också. Så x måste vara 0 också. Ah, det finns där också. Förlåt. Okej. X av 1 ser vi. Förlåt, jag såg inte det. Jag tänker inte riktigt just nu. Så har vi negativ 2. Kallar jag x av 1. X av 2. Det är 0. X av 3. Det är 3 nollställe. Och det blir 2. Så. Här är jag klart med den. Lös ekvationen är olikheten. F av x är mindre än 0. Det vill säga y är y är 0, är mindre än 0, negativ. Så jag kan börja med den här. X är mindre än negativ 2. X är mellan 0 och 2. Så, det är två stycken. Allihopa är positiv. Vad ska jag säga? Den här, allihopa här, är negativ. Och x på den är på väg till vänster, alltså mindre än negativ 2. Och även den här, är y på den här är negativ och x på den är mellan 0 och 2. Kanske kan jag förklara på det sättet, kanske det är svårt att förstå. C, lös ekvationen f'x är lika med 0. Det finns 2 där, 1 där och 1 där. Så f' negativ 1 är lika med 0. Så f'1 är också 0. Alltså den lutar inte sig. Så kan jag skriva x av 1 är lika med negativ 1 och x av 2 är lika med. D, finns det D? Läs olikheten f'x är mindre än 0. Det betyder den lutar sig negativ. Så den från den och den. Inget mer. Bara från negativ 1 till positiv 1. Jag suddar nu då. Kanske det blev för mycket nu. Jag suddar allting först. Så att ni ser. Sen skriver jag en gång till här. Okej. Den ser så här. Om jag ska titta från den punkten är 0. Alltså lutningen på den punkten är 0. Lutningen på den här punkten är 0. Men mellan dem är den negativ. Den ser så här. Allihopa. Men i den här det är positiv. Den här är också positiv. Så det är bara x mellan negativ 1 och